Nästa destination. Gotland. Gotland. God morgon och välkomna till min kanal. Nu är vi framme på Gotland. Vi hade lite otur igår. För att vi hade bokat med vanliga destination Gotland. Men eftersom att Rasmus ska tävla här så ringde jag och bara, ah, men vi ska på tävling liksom, och då får man det billigare. Han bara, ja men jag lägger över er bokning och ingenting har ändrats. Det är precis likadant. Och sen igår när vi kommer in och checkar in så är det bara jag som är som passagerare på vägen hit, men hem, då var båda och bilen, så de har gjort fel. Vi fick stå i standby och det var inga glada miner kan jag säga, för den var full. Den klockan 1 var full, våren gick 20:35, den klockan 1 var full. Och då skulle den gå klockan 8 på morgonen. Och nej, det skulle bara inte bli bra. Men vi kom med på standby och allt är lugnt. Så nu är vi här och vi har tagit oss till Fårö. Vi kom hit typ 3 i natt, så att vi tog lite sovmorgon nu. Klockan är 11 och vi står på någon random camping bara för att vi skulle ha någonstans att sova i natt. Och idag så ska vi till Sudesand och campa. Idag och imorgon. Nu är det dags till frukost. Vi åker hit med sprinten så att här sover vi. Och här har vi vårt lilla kylskåp där vi proppade i oss lite grejer igår. God morgon. God morgon. Vädret är, alltså det är molnigt. När det inte är molnigt så är det skönt. Klockan är 10:12. Vi har verkligen salat idag. Men vi har ändå incheckning klockan 2 vid Sudesand. Så att vi har ju moppen med oss. Så vi tänker att vi tar den och åker någonstans. Jag har ju lite grejer på Fårö som jag vill kolla upp. Alltså raukar och naturreservat och sådär. Det här är så jävla gott. Vi fyller i en enkät typ för att kunna betala. För att det är ingen här, det är obemannat. Och vi kommer hit i natt. Så då fanns ju ingen som kunde ta betalt. Så vi fyller i en liten enkät. Så det jag tänker här på Fårö, det är raukarna, Ulla Hau, Sylvias döttrar. Jag tror att det är de tre som jag har tänkt ut. Jag är ju som morsa nu. Som tvingar sin son att följa med och upptäcka. Jag är supertaggad för den här veckan. Alltså jag, ja, älskar Gotland. Hej då. Going my way. I want to ride it all night long. Vi har ställt oss på parkeringen här vid Sudesand där vi ska campa i natt. För det är inte incheckning nu då, som sagt. Men kolla vad jag har köpt. Alltså det här är bästa tipset om ni vill ha bilder som är liksom gammeldags. Det här är liksom en engångskamera. Och sen framkallar man bilderna på någon så här fabrik. Och så får man dem antingen digitalt eller i handen eller både och. Stort tips från mig till er. Jag köpte den här på Clas Ohlson. Den är så fin och så bara klick klick. 27 bilder är det, så man får ju vara varsam med vad man fotar. Men så jävla roligt, alltså jag älskar att ha sån här kamera. Jag tror jag ska köpa en sån här stor nere som skriver ut direkt. Men just nu kör jag på de här, alltså muah. Ni ska se moppen vi har med oss, alltså det är det coolaste någonsin. Nu har solen klivit fram, det är lite blåsigt dock. Men det skiter vi i, för det är bara skönt. Alltså ser ni, den är så jävla cool. Det här är verkligen vintage, alltså moppe, alltså den här är så cool. Och den är liksom real vintage, den är från 85. Men jag kommer leva livet på den här moppen kan jag säga. By the way så är det här min outfit, det är ett set. Jag tror jag kommer få väldigt mycket frågor om det här. Jag fick faktiskt det i ett pressutskick, så jävla fint. Och det är en small business som har skickat det till mig. Här har vi Instagramen och de har så mycket fina grejer. Ser ni liten den där till skillnad från Rasmus? Jävla jätte. Vi bytte för lite planer spontant. Vi skulle ju först till Ulla Hau, om man säger så. Jag vet inte, Ulla Hau. Men nu sket vi det för att vi såg det här. Här har Rasmus varit flera gånger, men jag tror inte jag har varit det. Ni ser det, en flygande bil där. Och det här är någon sån här café. Men alltså ni måste kolla på det här. Alltså titta på den bilen. Hur cool. Och det är bara såna. Den där flyger också i luften. Här är lite fler. Det är skitcoolt. Det är ju såhär en kyrkogård för bilar tidigare. Så jag tror restaurangen helt är så typ så här bilkyrkogården. Och här säljer de så här kreps och våfflor och kafégrejer. Vi var inte de enda som ville in här. Alltså ser ni hur lång kön är bara in till kaféet?
Helt galet. Ändrade planer återigen. Vi har incheckning om 45 och den där kön är typ 45. Så vi hinner inte äta här. Vi får kanske göra det imorgon. Men vad fan heter den? Sylvis döttrar är vårt nästa stopp. Inte idag. Inte idag. Vi stannar på något jävla café på vägen nu. Till slut hittade vi ett café som inte var proppat med folk. Som också kommer vara supergott. Så jag har beställt lite mat. Hör ni den här flaggstången? Så det blev Ebbas. Getta. Fy fan vad gott. Någonting har hänt. Moppen bara stannar. Vi trodde först att det var soppatorsk. Men den har soppa i sig. Nu funkar den. We are back och vi ska börja checka in. Men vi har en teori för att den la jag av 2 gånger. Och vi har ju åkt på den nu lång tid, alltså och en lång sträcka för dens ålder. Alltså den är ju typ 40 år gammal. Så att jag tror att hon är överhettad, den här lilla tjejen. Och att hon inte pallar mer. Och att det är anledningen till att hon bara la av. För att vi får igång henne och sådär. Men hon lägger av efter ett tag. Incheckade och klara. Och vi står på plats. Här kan jag visa er. Här är liksom hela anläggningen, den är jättestor. Och vi bor där. Så att vi är precis vid stranden, ser ni? Här är stranden och vi bor liksom där. Gulligt litet matbord. Ta mig då den här kabeln va. Här har vi då en hona. Ska den in i hanen här inne vet du. Där kom den. Jag tänker att vi ska gå till stranden. Den är precis här bakom kullen. Sen såg jag även en loppis typ vid receptionen. Så där vill jag också kolla. För det, där kan man finna. Där har vi elchossan. Nu kan jag säga att jag är lycklig. Är du? Jag älskar det här. Så länge jag inte blir getinstucken, då är jag lycklig. Det här är så mysigt att jag smäller av. Det blåser en jävla del, kan jag säga. Herregud vad det blåser. Vi tog inte med någon... Åh, jävlar vad bra den här var. Vi tog inte med någon skärbräda eller något. Då får man vara lite... finurliga. Och då har vi tagit Rasmus, alltså den här ställer man liksom krossen på, som skärbrädda. Så har vi lite vattenmelon. What the fuck, de här tipsen, de hjälpte verkligen. Om ni ska hitta en vattenmelon som är bra, då ska den väga mer än vad den ser ut att väga. Den ska ha sån här nät på sig, alltså sånt här som typ är lite äckligt, fast det är bra. Och mellan det gröna, mörkgröna och ljusgröna ska man kunna ha 2 fingrar. Och den ska också vara lite gul. Det lärde jag mig på TikTok, så nu lär jag vidare er. Alltså jag lär mig allt på TikTok. Allt det nya jag kan det är från TikTok. Hur går det för dig gubben? Bra gubben. Hur går det bra gubben? Wow! Har du lärt dig på TikTok? Den smakar inte jättemycket. Det smakar inte så mycket. Hur långt sprang du? 9,5 tror jag. Fy fan, det är inte jag har gjort, kan jag säga. Jag har suttit, eller inte suttit, legat på den här soffan. Kolla telefonen. Och klockan är 6:30. Jag bad Rasmus titta på lite restauranger medan han sprang och det gjorde du. Så vi har lite alternativ. Det är ju lajban där. Så där kan man gå och käka, för att vi har ju också grill. Vi kanske vill grilla en annan dag, tänker jag. Men om det inte finns bord och sådär, då får vi ju grilla. Men nu dusch och sen fixa sig lite kanske och gå och äta. Då har vi duschat. Jag har sminkat mig. Långklänningen är på. Alltså det är som att man ska på bal. Så ska man liksom på campingens middag. Man bara, Och här har vi den här stiliga mannen. Och vi ska gå nu och kolla om de har bord. Vi hoppas det. Test. Han tog en pizza burrata och jag tog en bolognese, pasta bolognese. Jag är så hungrig så jag skulle kunna bika pizzan i 2 och bara bräka in mig. Ett till 10. 9 av 10. Det här är närproducerat, alltså det är gotländskt kött. Magnifikt. Det här var en lilla loppis som jag pratade om. Skitgullig. Så den ska vi såklart kolla på. Det var ingen loppis. Jag var dum i huvudet. Det var en liten så här klädaffär typ. Det var fina grejer. Jag hittade en klänning. Så vi säger Rasmus och bara, är den här fin? Han bara, ja. Och jag bara, what the fuck? Alltså jag har typ alla mina kläder jag så. Så då sa jag, du säger bara att den är ful bara för att jag inte ska köpa mer kläder. Han bara, ja. Det är för mycket grejer. Kan inte ens använda alla kläder du har en gång per år. Liksom, det räcker ett helt år, så då behöver du inte ha mer. Jag sket i att köpa den. Men den var också ganska basic. Jag kan nog hitta den hemma.
20.13 är klockan. Vi ska in i bilen, spela lite Yatzy, kolla film och sen gå och lägga oss. Hittills på Gotland... Spela Yatzy? Hittills på Gotland, 9 av 10 på grund av båten. Annars har allt varit top notch. Ja, och det har blåst lite och lite kallt. Okej, 8 av 10. Men vi ska mer utforska imorgon. Nej, vi ska utforska mer imorgon. God morgon! God morgon! Klockan är 9. Vi har gått upp och vi är då dag 2 här på Gotland. Dag 2 av att utforska Gotland. Vi ska börja bege oss nu, så att det här ska vi packa ihop. Och sen så åker vi till Silvias döttrar, äter frukost. Därefter drar vi till Raukarna, kollar på dem. Sen drar vi till Blå lagunen som ligger på Ar, tror jag det heter. Bada lite där och har det sköj. Och sen till Gotlandsvåfflan, som är typ lite mitten av Gotland. Det är en restaurang eller ett café liksom, med våfflor. Vidare mot banan, crossbanan till Visby. Och sen där är vår andra destination. Så det är planen. Och det är lite kallt just nu. Det har inte kommit fram någon sol at the moment. Så man får gå runt med så här. Det tillhör typ campinglivet. Så nu ska jag vika ihop det här och sen börjar vi rulla bilen. Södersand camping, faktiskt 10 av 10. Utan problem. Alltså allt finns här. Allt du behöver... Fina jävla, alltså finaste campingen jag har varit på i hela mitt liv. Och nu kommer stolen fram också. Kan det bli bättre? Jag är astaggad på det här. Alltså alla har överhypat det här till mig, så jag har jättehöga förväntningar. Här har vi Sylvias döttrar hembageri. Ser ni hur gullig? Oh my god, det luktar ju. Det här båda gott. Alltså det här... Kolla, och allt det här är liksom bakat här bakom. Här har vi våra nybakta frulle. Vi båda tog ost och skinkmacka, men med olika bröd. Och en iskaffe med saltkaramell. Och sen tog vi två olika vaniljbullar typ. Mm, den här var skitgod, helvete. Frull i magen. Nu blir det Ica. För att jag är så smart så jag glömde min rakhyvel. Och Rasmus behöver tvål till kroppen. För att han slog slut igår. Så det åker vi handlar, för det är bara på vägen. Och sen åker vi till Raukarna. Helgumannen, och sen kommer inte jag ihåg vad den andra hette, men jag har det på min dator. Digumannen, typ diga någonting sånt. 10:21 är klockan. Nu åker vi från Silvis döttrar, hej hej. Vi har kollat nu på det här fiskestället, Helgumannen tror jag det hette. Sen åkte vi förbi den här digerhuvud som är rauk. Men det på riktigt, det var ingenting att se. En jävla stenjävel bara. Ja, så att vi åker vidare nu mot färjan som går över till Gotland. För nu på Fåra liksom, till Gotland men sak samma. Och så åker vi mot Ar. Blå lagunen i Ar. Precis, och så möter vi upp våra polare. För de är där. Magnus och Jämpan är ju där då. Mm. Ja. Och här är min outfit. Jag bytte till kjol. För att vi håller på att ta bilder på den här engångskameran jag visade i förra vloggen. Det var 15 barn. Så att de kan inte tro att jag hade samma outfit. Även fast det var det jag hade varenda dag. Så behövde jag fejka lite. Red flag. Strumpor med tofflor. Oj. Ja, exakt. Passade på att sminka mig lite. Men vi stod längst fram i kön. Det är verkligen en husvagn för oss. Och vi fick inte åka med den båten nu. Så vi stod verkligen först. Ska vi prova en av våra bakelser här? En vaniljbulle tog jag med en sån här gegga i. Vaniljsarre. Socker överallt redan. Nej, jag håller med över den här påsen. Det här, vad är det här då? Här har vi Rasmus bulle han köpte. Plätitud. Mm. Godaste bullen du ätit. Nej, men den var god. Vi har tagit oss till Blå lagunen, men det blåser och det är molnigt och det går inte att bada riktigt. Det här är ju ett kalkbrott om jag inte säger fel, så att vattnet är ju väldigt klart. Ser ni, det är så nästan ut som att man är utomlands. Fångad av en stormvind.